God eftermiddag. Välkommen till ännu en vlogg som börjar i bilen. Denna gången ska det inte åka och tävlas för varken Micke eller mig, utan ni ska följa med mig till Finland och titta på rally. Jag är på väg upp till Linköping här nu, möta upp ett gäng östgötska rallyentusiaster för vidare avfärd mot Norrtälje och Finlandsfärjan som går till Åbo. Där vi imorgon bitti åker vidare mot Ekenäs mellan Åbo och Helsingfors. Där det är på lördag är rally, det är PH Peltia Sennus rally. Gruspremiär i en av alla amatörserier som finns i Finland. 180 ekipage anmälda ungefär. Alla olika sorters bilar och klasser onotat, notat. Som det brukar vara där borta. Riktigt fläna bilar. Brukar vara bra tempo. Allting lite bättre än i Sverige. Det är ju mer eller mindre nationalsport i Finland rally. Det blir hockeyn skulle jag säga. Så det ska bli riktigt häftigt. Men inte nog med det. Imorgon fredag så har vi blivit exklusivt inbjudna hem till Marcus Grönholms gård. Där vi ska få kliva in i hans privata museum som han öppnar upp åt oss. Det ska bli riktigt häftigt. Och ja, Marcus är ju tvåfaldig världsmästare i rally. En kille man har växt upp med. När man plöjde VM-sammandrag från SVT när man var yngre. Pappa spelade in på VHS. När han körde Peugeot där framförallt, 206. Så det ska bli riktigt häftigt. Och ni ska få hänga med. Så nu kör vi. Det här är på riktigt sant. Vi kör ju då i Turkiet. Mitt i att ropa rauten. Öj fan, det tar inte någonting i röven. Oj, helvete. Jag visste inte vad han ropade för. För jag bara åkte. Sakta in, han tog löst. Jag satt handen dit. Det brände som fan. Sen försvann det alltså. Det var ett kamstål. Så måste det ha kommit upp genom. Varifrån kom det då? Från vägen. Just det. Men den kördes andra gången den där specialsträckan. Första gången, vi kommer ihåg att det var för publiken.
instusket vet inte, han har kommit i banden. Mm. Och nu har han säkert, så de är på vägen. Ja. What's going on here? Oh, someone's screaming. Timo's in agony. You can see him lifting himself out of the seat. What on earth has gone on? Well, he's still carrying on. We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Svarta. Vi hade svarta på land med dubbla brickor. Ja, det fanns ju med några konade brickor eller ja, som var det en gummihistoria med. Mm. Är det en NM? Campo, är det en NM-motor? Det skulle jag nog tro åt det. Mm. Mielenkiintoisimman aikoihin. Vain 15 sekuntia oli Markus Grönholmilla aikaa enää tuhrata kaadon jälkeiseen huoltoon. Ja sen jälkeen hän olisi pudonnut kakkoseksi ja joutunut... Barn på julafton, eller hur? Jajamän, det bästa någonsin. Och så är det Peter, som Peugeot-frälst. Ja, det är porr. Det är frält. Och det är 2002.
2002 års vinnarbil. Är det en från Safari? Ja, lite, lite. Nej, det är champagne. Ja, så Norra ser vi vilka band då. Men att det är ganska skojigt att jag... Vill du ha kvitto på dem? Jag går aldrig bort. Det är alla pallplaceringar alltså. Ja, 62. Det där, ja, 62 stycken och jag har alla kvar. Konstigt nog. Ja, nu ska jag riva upp vägen. Vad är det där nu då? Hålla på mig! Starta här! Starta här! Det är den som blir i vägen imorgon. MRF Supersoft. Vad tror du om det, Johan? Det känns mjukt idag. Det känns mjukt. 25 grader här. Ja. Ja, och se imorgon då. Nu ska vi fara till Ekesby. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Alltså den karossen har gått bara på asfalt och vind. Så det var ganska fint, den var fin. Ja, jag såg den måste nog tejpa med så. Inga stenskott.
Det är detaljerna som gör det, vet du. Ja. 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 Jag jagar vikt överallt som sagt. Ja. Det var lite hårigt, det ska jag fan ha en bild. Jag sa att han, du ska bära ut honom. Han ska bära ut. Hade ni trevligt hos Marcus igår eller? Absolut. Ja. Jag tänker man ska ha ett sånt museum sen. Vi kan ta de resterna som vi får ihop, vet du. Ja. När du har läst fel som ni gjorde idag när vi var ute och åkte. Ja. Ja, men kortläsare är en bil. Och vi kommer in mitt på SSA-hål och vi ska. Och jag sa, och kortläsare är 52 tv, jag har alldeles fel. Du kan inte se den där som är bakom kameran. Jag tog kortläsare direkt. Nu är vi här. Äntligen. Som övriga Finland, tror jag. Mackaren är med, eller korven är det, svensk korv. Det är svensk korv där. Ja, vill man ha mackara går man upp. Det är uppe på mackara, ja. Det här är korv hemifrån, lokalt producerad. Det är korv från Linköping. Östgötsk korv. Östgötsk korv. Det är Eklunds bästa grill här. Stenhård väg med. Häftigt.
släppas. Han siktade nästan lite, ja, men lite ut på gärdet, va? När ni kom. Liksom. Ja, han var för optimistisk. Det var, ja. Finlandsäventyret över. Dammig och nöjd mot båten i Åbo, och vi ses framöver. Ha det!